väckare, Jonas Björkman. Ja, men hej, vad kul. Vi ska ju mötas nu. Ja, så är det. Taggad inför utmaningen? Ja, verkligen. Det ska bli riktigt kul. Det är jag med. Jag är grymt laddad. Man säger ofta det att ingenting är omöjligt och nästan alla inom parasporten bevisar ju verkligen det. Men hur hittar man den drivkraften? Det är någonting, tror jag, som händer när man drabbas av något sånt dramatiskt eller så. Det är lite så här överlevnadsinstinkt egentligen, att man bara ska vidare helt enkelt. Var det någon som hjälpte dig på vägen lite mer till att kunna hitta tillbaka till idrotten och just då tennisen? Jo, men det var det. Det var ju helt klart min mamma som var den största så, stöttningen och drev mig framåt hela tiden och hjälpte mig också att hitta tennisen, som har liksom blivit min räddning, kan man säga. Ja, men framförallt har ju tennisen gett mig glädjen i livet efter det som hände. När allting liksom bara var skit och sen att känna den här glädjen med en idrott igen. Vad är det för mål du har framför dig och kanske de där riktigt stora drömmarna, vad är det du hoppas kunna uppnå? Min stora dröm är ju att jag tar mig till Tokyo nu då, Paralympics, och presterar bra där. Förhoppningsvis är med om och krigar om medalj. Nej, men jag har ju absolut lärt mig genom den här resan att ingenting är omöjligt. Och det är ju bara liksom en själv och den synen man har att det går ju att lösa. Ja, om man alltså bara inte ger upp och verkligen fortsätter och vill jobba för det. Då är det ju mycket träning och hårt jobb. Och vill man bli så bra så är det ju det som krävs. Och så ska vi ju ses här nu. Ja, roligt. Mm. Lite spänd inför vår utmaning. Jag ska ju trots allt sitta i en rullstol. Det är inte så lätt faktiskt. Det ser nog lättare ut än vad det är, helt klart. Ja, men det är bra. Då kommer det bli en riktigt bra match.